Hej, hallå! Det här är New in Town. Det här datapacket gör att vi sakta men säkert bygger upp en by. Och det gör vi genom att vi samlar in föremål i en sorts crafting-ruta i den här. Sen byggs det ut en byggnad. Det här gör att vi har liksom ett vakttorn, vi har en silo, vi har en stor borr som kör här och borrar i marken. Och senaste byggnaden är faktiskt någon sorts quest-gubbe här, så den här kan man få quests av. Min nuvarande quest är att jag ska döda en cave spider i en mineshaft, vilket kan bli lite svårt, men jag kommer få epic loot om jag gör det. Man kan även köpa saker av han, som en sadel vore otroligt trevlig att ha, så jag kunde få en häst att rida omkring på så jag slapp springa. Men om vi nu kikar i den här boken så ska vi se vad vi kan bygga för någonting härnäst. Jag vill ju bygga lite sådana här intermediate-byggnader, alltså medelsvåra byggnader. Sist så kikade vi på den här som hette Major's Office. Det står så här: elects a major who will trade charter books for far-off dimensions. Oh yeah! Vi kan alltså snart åka till andra dimensioner. Och den här är inte så dyr. Vi behöver gravel, sand, trä, sten och diorite som är polished. Och jag tror jag har en liten del av det. Och här har vi det som krävs. Vi har även gravel här och sand får vi gå och fixa. Här har vi det. Och den här tycker jag vi bygger hitåt. Vi får bli av med de här byggnaderna lite grann. De här har ju spånat fram titt som tätt när när spelet vill skicka fiender på mig. Då kommer det fram en massa widdersklätt här. Jag tror jag har allting nu. De där grejerna ska ligga där i. Och sen är det bara att högklicka. Och nej. Hörrni, det fattas ju två trä. Nu! Nej. Wow. Okej, man fick klicka ett par gånger bara. Okej, you built a major's office. This structure is the bridge between New in Town and the New in Town Dimension Expansion Pack. Oh, you can download that data pack inside if you haven't already. Jag vill. Oh, kolla här. Nu är det nedladdat och jag antar att man kör datapack. Nej, reload tror man bara skriver. Jag hoppas det är igång. Okej, vi kan anta att det är igång bara. Det här låter som någonting jag vill ha. Windmill. Doubles the yield from all farm plots, barnyards, mining drills and regional outposts. Så det betyder att jag kan få dubbelt från min stora borr och från den här farmen som den här gubben jobbar på. Och här ligger det redan en massa potatis och morot och så. Alla, typ alla grödor har jag planterat här då. Så let's go. Vi tar väl och bygger den. Det är, oh my god, 32 ull. En stack koppar, en stack järn. Oh my god, jag har en stack järn. Dags att gå på ulljakt tror jag. Förutom att jag måste hugga det här först. Nu är det så att det finns ju en massa får här i världen som jag kan klippa sönder. Men de flesta är ju inte vitfärgade som jag behöver. Så jag får ta med mig lite vitfärg här. Härligt med lite regn också. Mysigt vi ska ha det. Höj fåret, ska jag färga dig. Bah! Klipp. All right, vi ska alltså ha en hel stack med urd. Så det är bara att samla. Vi kommer att ha så kul. Så det enda som saknas nu är ullen här uppe egentligen. Sen har jag tappat tusen allting. Så ska vi be oss ut och se om vi kan hitta 16 ull till. Eventuellt om jag har string så kan jag göra ull också. Men jag tror inte det. En kommer inte långt med. Jag önskar man kunde klippa typ lamor också. För de är också ulliga. Hela idén med liksom den här datapacket. Det är ju att man ska göra så mycket automation som möjligt egentligen. Och inte via att man bygger maskiner. Och liksom det går rullband och sådär. Utan här är det villagers som bor i en by. Och gör saker åt den. Jag tycker det är häftigt. Och då så får man gå på äventyr också. I förra avsnittet så gick jag på en skattjakt. För att det var en quest jag hade. Där fick vi sista ullen. Nej, jag fick bara en. Oh, det är en kvar. Det har vi där. Men jag gick på en skattjakt. Och så fick jag lite skit tillbaka. Så det var bra. Nu ska jag gå och lägga in den här ullen. Och bygga en windmill. Och den här ska alltså dubblera saker som jag får i lådorna. Så ull där uppe. Och sen högklick. Aha! Så, då har vi en snygg windmill. Asbra. Finns det någon gubbe här inne då? Nej, den sköter sig själv. Ingen som jobbar här inne. I en del av huset så finns det gubbar som man kan prata med och trada saker med. Vi ska även se här i borren vad vi har fått. Vart fan är kistan? Där. Järn och koppar där. Nice! Cool, okej! Vi hoppar in i nästa byggnad och ser vad som finns. Fundera på här om vi ska köpa en castle permit. For preparing sites for a unified fortress. För det låter som att vi skulle kunna bygga ett stort slott här. Men också nu i chatten så läser jag här. You have built your ninth site. The tyrant will appear tonight. The tyrant is a unique wither. Who will use special attacks instead of destructive wither skulls.
Pay attention to his timing and attacks and you will be able to defeat him. Det låter ju asfarligt. Så i natt kommer det alltså komma en Wither här. Jag köper castle permits i alla fall. Kan jag få ett slott häråt alltså? Hur funkar det här? Det kan vara så att byggnaderna liksom får en mur runt sig. Kan vara så enkelt. Så istället för att jag använder en vanlig permit så tar jag en castle permit. Vilket jag egentligen borde gjort från början. Nu ska vi besöka borgmästaren här. Vi snackar med borgmästaren som säger då att han har en bok som heter Fleet Manifest. Den vill jag köpa för jag tror att jag har en Nautilus Shell. Jag är väldigt osäker. Men det har vi inte. Borde kunna hoppa till någon annan byggnad istället. Bank, vad är det här då? House is a banker who can trade large amounts of resources for banknotes. Can be used in banking plan recipes to upgrade some site. Kan man uppgradera? Jaha. Banken är kvarts. Det känns som att jag måste hoppa in i Nether snart. Det är väl nästa steg kanske. Det naturliga steget. Jag har ju faktiskt en lavapöl här som vi skulle kunna använda oss av. Lava, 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 lava. Vad är det nu då? Lava. Så, då har vi en färdig portal. Precis hittar vi kvarts. Oh, ska vi se. Oh yes. Det här var en ganska bra spawn va? Jag tror min sanda. Här uppe har vi kvarts. Se hur många kvartsblock det var vi behövde. Ganska många va? Oh, wow, 48 stycken. Och sen diorite. Ah, fan, 48 stycken är inte så mycket. Okej, det kommer ta ett från att samla upp dem här. Jag har bara 19 stycken. Jag har inte ens det ena högen. Det har tagit jättelång tid att gå här tycker jag. Jag är lite rädd här för widdern som kommer dyka upp när jag kommer hem sen. Det är så att jag inte vill gå hem. Nu är det natt. Nu är det ta med tusan natt. Vi låter portalen vara där i alla fall. Så går vi hem. Nu ska ju Widden ha dykt upp antar jag. Där lyser det. Åh nej. Åh nej. Holy mother of god. Jag har 47 pilar i alla fall. Har vi tur nu så kan vi sova så det blir dag. Och då kommer det inga andra mobs. Så nu ska vi se. Har det kommit någon jävla Widder eller? Nej, bara massa Widder-skelett. De är ju lätta att fixa faktiskt. Oh, tillsvärd. Och jättemånga svärd. Wow. Kolla. Knockback. Bane of Arthropods. Det är jättedåliga enchantments. Men ändå om jag lägger ihop knockback den och den. Då kommer jag ju få riktigt bra svärd. Day lägger vi ihop med day. Och då får vi då knockback 2. Sådär ja. Det jag tänkte gå och kika på nu. Det var om vi kan hitta ett sånt här blommande träd. Men det menar jag att vi skulle kunna hitta en lush cave. För det var någonting jag ville bygga här i boken såg jag. Där jag behövde såna här buskar. Och ibland så när man springer omkring så här så kan man se att det är blommande träd. Och där under ska det finnas en lush cave. Man kan också bara gräva ner och hoppas på att man ska kunna hitta den. Men jag tror jag kan hitta något ännu bättre. Kolla på kartan här uppe till vänster. Visst ser det ut som typ en mineshaft. Och jag hör ett skelett. Jag tror att jag hör en typ här uppe. En mineshaft innebär att vi skulle kunna ta det här uppdraget. Som var att man ska döda en cave spider i mineshaft. Och om vi tar det, vilket är ett ganska svårt uppdrag ändå, då kanske jag kan få något riktigt episkt. Mineshaft. Hej skelettet! Och dessutom en skattkista. Eller så, oh, glowberries. Golden apple, tack. Oh, nice! Det kan vi använda till den här zombien vi hade borta. Men nu ska vi lyssna efter såna här äckliga cave spiders. Här, oh, redstone. Åh, hörni. Ja, ja. Titta. Nice. Kom då, äckliga spider. Där är du. Åh, du är så äcklig. Jag ska döda dig. Klättra inte upp där. Hörru, klättra ner. Det här är bra. Mörda, mörda. Så. You have completed your quest. Return to adventure for your reward. Men jag vill ju också typ ta sönder den här, tror jag. Vi får kolla vidare i den här mineshaften den här gången. Nu är jag uppe vid den här igen och tänkte jag ska väl typ byta ut några grejer mot typ melon och pumpa. Och då antar jag att det kommer i kistan här. Jag tror alla seeds som jag har utplacerat här kommer läggas i lådan. Jag tror det i alla fall. Vi ska kika också på den där snubben. Här va, den här questgubben. Se vad vi får för reward. Guld och en smithing table. Var det allt? Your new quest is to find loot in a stronghold library. Oh wow! Va? Menar han att jag måste hitta en stronghold? Nej tack. Det är ju slutet på hela spelet. Det är ingen quest. Det är ju att varva spelet. Så den questlinen, den kan jag ju... Kan jag ju strunta i då. Har jag fått något i borrlådan då? Oh jäklar! Det är så jäkla bra borr! Det är gratis grejer, jag älskar det. Så, efter att ha träffat borgmästaren och byggt en windmill
så känner jag att ja, men jag har nog gjort mitt för idag här. Tack för att ni kikat. Jag vet fortfarande inte varför det här blocket är så stort. Vi ses i nästa avsnitt, hörni. Då ska vi springa vidare och bygga lite fler byggnader, bygga ut den här byn och ha lite allmänt trevligt. Kika gärna in imorgon då vi kommer hitta på något annat coolt. Ta med en upp videon. Ses imorgon. Bye!